Perchfight 2018 presenteras i samarbete med Lowrance, Sportfiskarna, Leech och Mojo Boats. Välkomna tillbaka till Perchfight 2018. Vi befinner oss fortfarande vid Sjö X och det här är avslutningen på dag 2. Idag kommer viktiga poäng delas ut och ställningen just nu ser ut så här. Både Söder och Westin har större fiskar än ledarteamet och har alltså en bra grund att stå på inför dagens sista timmars fiske. Rappala, som haft en knivig morgon, har mycket att ta igen. .30 kvar att fiska och vi hör vad lagen tror om eftermiddagen. Nu i eftermiddag så handlar det ju bara om att ånga på som vanligt. Vi hade en bra dag igår. Vi har haft en bra dag idag. Vi komplicerar inte till saker. Det var som vi sa i morse, det handlar om att lägga pusslet bit för bit, kast för kast. Vi ska bara fiska, ha kul. Absolut, och vi kommer inte ankra. Vi powerfiskar framåt hela tiden. Nu måste vi köra. Alltså, nu är det 3 minuter kvar tills vi får fiska. Shit, som är med. Ja. Vi har ju en riktigt jävla fin. Vi är den enda som har vi har dagens största fisk. Om man tänker till Big Five. Fy fan, du ligger till Westin bara om och om igen och bara kastar på samma jävla fläck alltså. Nej, de får liksom längs den kanten. Men de har fiskat kanske lite grundare än oss, uppe över stenrösarna. Jag känner att nu har vi chansen att vinna det här. Det är så jag känner. Jag säger att det är härifrån till ön där, till skäret där. Så vi kommer ankra fast med elmotorn. Skrapa stopp. De kommer inte bara explodera och bli fart igen. Nej. Kanske någon gång under dagen. Och vi kan ju också säga att utan måsarna det hade varit svårt för oss att avbryta. Vi måste hitta på någonting nu. Vi kan fortsätta följa denna kanten, Daniel. Nedanför ön också, se hur det ser ut där. Och vi har ju kikat ut lite ställen där bakåt också. Ligga och banka kanten med wobblers på lite grundare vatten och hoppas på direkta fisk. Eller köra på helt nya ställen. Det känns som att de här fiskarna är så, det är fisk här men de är inte aktiva. Nej, det är det de inte är. Alltså rent ut sagt, vi har gjort något fel. Även fast vi var på rätt plats från början så vi har inte haft varken tur eller... Vi har hittat stor fisk där Westin har kört, men det verkar vara alldeles för tungfiskat här. De har fått 2 godkända medan vi var borta därifrån 2 timmar och vi har fått 1 godkänd här. De andra spotten vi var på gav ingenting eller bara liksom så här små borrar. Så vi måste fortsätta leta. Ja, och någonting som man ser då. Antingen så väger de 900 typ till 1000 eller så väger de 690 eller så väger de 350. För det är 4 eller 5 fiskar 350. Så det är sådana. Nu kör vi. Ja, nu har vi ju precis fått lunchrapporten och vi ligger lite off kan man ju säga. Vi har en riktigt fin fisk i båten men vi måste fylla pappret nu så nu lär vi hitta på någonting annat. Vi kommer nog åka till andra sidan sjön och hoppas på förutsättningarna är bättre där. Rapporten verkar ha skapat en hel del nya tankar i lagen och några byter jaktmarker. Westin byter sida på sjön samtidigt som Rappala rör sig mot området ABU och Söders levererade i på förmiddagen. Nu tycker jag det ser ut att vara lite tätare mellan stimmen. Frågan är vad de står för djup där. Här har du ju större abborrar runt. Jävligt att den där tiden vi har på oss. De ligger 4 timmar före oss. Vi måste fiska dubbelt så bra som de nu. Kolla hur mycket abborrar. Ja, de kanske har haft hugg hela tiden. Hittar vi precis galet mycket abborrar. Vi var bara i fel ända av sjön. Det var dit vi hann. Vi hann inte längre. Och de hamnade på rätt sida av sjön. Galet mycket abborrar. Men jag lär byta jigg för det här går inte här. Avsnitt 4. Vi leder.
Söders har 2 jättebra fiskar, 3 små, livsfarliga. Söders, Westin menar jag, har 2 bra fiskar. Men de har bara 2, men de behöver bara 3 liksom mediokra så de är kapp oss. Också extremt farliga, vi har storm bakom oss. Har visserligen bara en fisk, men man kan absolut inte räkna ut dem. Hela den här avsnittet kommer handla om att överleva. Nu sitter vi i en bra position. Alltså vi skulle behöva en riktigt bra fisk till. Och nu har vi 3 team runt om oss här, vilket är väldigt bra. Jag är väldigt självsäker på att jag kan fiska liksom i kapp med de här teamen. De kommer inte fiska ut oss på det här fisket. Vi har redan fått mycket mer än Söders på det här fisket till exempel. Däremot har ju Westin åkt iväg någon annanstans. Så Westin, de kan ju skrälla liksom. Så jag tror att vi börjar här lite och fiska på och så får vi se sen vad vi ska göra. Det som hände här precis innan lunch, det var ju att den här platsen, den dog ju totalt. Det var en liten fisk där. Fish the moment alltså. Det är bara för att smälten fungerar förut och det inte fungerar nu. Så tror jag det är väldigt viktigt att vi även testar andra beten. Att vi inte bara går på det safe. Det har fungerat med smält. Nu fungerar det inte. Nu är det dags för oss att prova andra saker också. Det är inte att det inte fungerar, det är att vi inte är på rätt ställe. När vi är på rätt ställe kommer smält vara bäst. Är vi inte på rätt ställe? Nej. Okej. Jag vet inte riktigt. Kan du spola tillbaks bandet och se vad jag sa här för 15 minuter sedan? Tobbe, jag tror inte vi är på rätt ställe. Jag ska bara säkerställa att vi inte är på rätt ställe bara. Så ska vi så åka vidare sen bara så. Ja. Jag har puls. För att jag är så jävla sugen på att få en abborre. Det är helt sjukt alltså. Hur man kan vara så här sugen på att få en abborre. Kan man ens vara det undrar jag. Men jag är fan det. Jag vill ju så jävla gärna bidra med en fin fisk idag alltså, i det här coola vattnet. Ge mig en bara. Jag vill ju till den där plattformen. Jag vill att han ska vända om in hit. Typ som det ser ut så. Bra nu. Nu har man dragit upp direkt till den positionen. Bra Henke. Bra med Henkefisk. En fin. Nej, men tänk om. Det skulle kunna vara värsta flaxen den godkände. Är det så? Det kan ju vara 150 gram lika gärna. Jag har inte fått. Nu känns det väldigt, väldigt klen. Nej, det kan fan vara 30. Den där. Bra Henke. Det skulle kunna vara. Det där är nog fan 30. 32 kanske. Bra. Nej, till och med 440 kan jag säga att det är. Nej, 430 blir det. 430. Byter område till vårt heta ställe som vi inte ville visa för Team Abra. Lite tjock direkt. En tuff dag som denna är alla fiskar viktiga och med den här fyller de sitt papper. Westin har precis anlänt till den nya platsen och lägger upp planen för de närmsta timmarna. Hela det här sticker ut som en udde liksom, hela land här. Det är nog lite hus men det går in. Hela den här udden blir som en form av struktur i sjön. Ifall det kan stå fisk utanför den. Det kan ju vara värt att kika lite grundare nu om de är sekt på djupet liksom. Det hade jag trott. Är det så? Ja. Bra smäll. Bra smäll. Färg på jigg. Bass orange.
Hoven. Skit i egen. Ta den. Ja! Den där behövde vi. Ner igen bara. Jävla köttanacke. Jag släpper ner min jigg även om jag inte fiskar nu. Bara för att skapa mer kaos här nere. Ja. Hålla Tog du kvar. någon pilka? Ja, och sen höll jag helt still jättelänge. Efter rapporten så har vi gjort en hel rockad, åkt till andra sidan sjön, hoppades på andra förutsättningar. Fick en fisk direkt. Haft några hugg. Så hittade vi ett stim helt ut på flackbotten med mängder med småabborre. Så kom det några bättre där. Vi såg några finare individer och de är runt Jörgens jigg. Abborrvev kallar det där. Det där är godkänd fisk. Det är det ju. Alltså. Ja. Gott, Danne. Nice. De är inte lätta att liksom få fart på. Men det är bevisligen att... Oj jävlar, där kom den. Jörgen, hoven. Skit i din jävla jigg. Ja men det är lugnt. Nej, det är inte lugnt. Meter kvar vid jävla. Nej. Vad har du för jigg? Bäst, skitmört. Det är fina fiskar det här, så jävlar. Nu ska vi fan i mig få dem att få springa för sina pengar, grabbarna i de andra lagarna. Nu jävlar. Det var precis det här vi behövde. En total förflyttning. Kolla in den fisken! Gott. Behövde en total förflyttning. Hitta helt andra individer. Helt nya förutsättningar. Shit. Jag såg den kom typ 5 meter ut från sidan. Och den bara försvann från lodet. Man såg bara lite spår utav den. Jävlar vad han hade bråttom. Han slukade den där tjältisen som det fanns ingen morgondag. Väldigt bleka. De ser ut som de har varit med i en Twilight-film de här. Ja, det är helt andra fiskar. 48. 0. 048. Ja, här har vi då nummer 2 av en rolig dubblé. Väldigt grisig nacke. Hur fan. Den är ganska krallig alltså. Sjukt grov hela vägen bak i svanken. Ska vi se. Ja. 76. Ja, den är liten men Är den kan ju hålla måttet. Ja, det gör någonting. Ibland lönar det sig att spela riskabelt och Daniels 2 fiskar, det är ett bra bevis på detta. Mycket välbehövligt i jakten på de andra lagen. Tar ett bra kliv upp till nära 3 kilo och närmar sig Söders sportfiske med stormsteg. Nu endast en plats kvar på pappret. Ja, just nu så är det bara att bita ihop. Men det är så jävla tråkigt. Minst sagt kan man säga. Ja, man vill bara gå under jord. Så är det. Framförallt när det är sjöax. Fiska djupt. Men man är fortfarande hålla... Ska vi ta bensinen och göra bara en lov så här? Bara skanna av hur såg det ut där de fiskar. Ser det hett ut och stannar vi. Ser det inte hett ut? Då drar vi på oss och ser hur det ser ut. Ja, vi gör så. Så jag kan säga så här. Jag kommer inte vara någon rolig människa om det skulle vara så här. Att vi fastnar på det här resultatet. Jag vet att det är lika snabbt som det ändras. För man får Då får vi försöka peppa varandra. Jag kommer också vara nere som fan och känns som att jag uppenbarligen... kommer aldrig mer ta chansen att ställa upp i någonting dylikt. Nej, bara lugnt. Vi kommer ju fixa. Den där känslan är vi nog tyvärr alla bekanta med. Och vad man än gör så funkar det inte. Och nu förflyttar sig Rappala igen. Känner ni inte att det börjar bli riktigt jävla varmt? Jo, tyvärr. Och det är så jävla drygt när man måste av med allting.
För att man har hängsel. Jag säger det. Det här året har varit Ja. Ja, det är han. Ja. Ta han på sidan så vi inte ser han. Det är riktigt bra. Jag tror en kilos. Nej, inte riktigt kylen. Tack. Ja. Hörni! I'm talking to you! Jag tror att jag har solglasögon för det där bleka arslet. Så jävla solkatt. Det har varit segt här nu efter lunch. Nervpirrande. Vi är ju tillbaks på vårt hotspot. Vi har lite, riktiga så här små pethugg liksom. Svårt att kroka dem och det känns som att abborren inte är stöten. Men förhoppningsvis är det ju lugnet före stormen här nu. Det bara brakar loss här snart igen. Drömmen vore ju att man börjar se någon måsduk här snart och att det börjar smattra lite i ytan och ett stort abborrstim kommer in och bara jagar upp alla löjer. Och så blir det bonanza en halvtimme. Det vore nice. Och att det är vi som drar de stora så går vi och vinner hela skiten. Eller dagen i alla fall. Och så vinner vi imorgon. Så tar vi hem det så är vi kungarna i Perch Fight. Det är det som egentligen är planen. Men sen hur det blir, det får vi se. Vi gör vad vi kan. Men det är klart, står det så här, gigga på botten bägge två. Det är ju säkert det som kanske gäller, men lite sugen på kanske lägga 10 kast nu med typ en crank som går emellan vattnet. Bara för att se. Känns inte som att jag har någonting att förlora på det. Faktiskt. Det är nog fan det jag ska göra nu, tror jag. Så får Henke stå och peta hem sin lilla magiska jigg där. Vet ni hur skönt det där var? Även fast vi har copycattat lite grann, att vi har gått upp och fiskat samma djup. Ja, samma djup som de andra teamen så. Men vi måste följa ett mönster och nu fick vi en lite bättre fisk här i alla fall. Ganska omgående. Vi såg några stycken på SC:n som vi markerade och det nu kommer mycket fisk under båten, stor fisk under båten. Den där ska vi ta. Såg vi precis en grupp med abborrar som går alldeles 3 meter under ytan här. Ett stor abborre alltså på en crank här som går på 6 fot så lite drygt 2 meter. Så jag hoppas de skulle kunna stiga och ta den. Ja, det är fortfarande. Ja, det är ja. Skit också. Det var bättre. Jag tappade precis en bättre. Jag högg så försiktigt nära botten och bara sög innan. Med hjälp av 360 nu så lokaliserade vi ett bra stim. Kunde snabbt. Den här är bra, Mattias. Ja. Den här är bra. Den här är bra. Kunde vi snabbt. Det måste vara bra. Och det knäppte till. Jävlar vilken borre. Ta den. Ta hoven så inte tappar den. Så går vi där runt. Nice. Det där kändes... Ja, det är svårt att förklara. Det är fan... Det är så otroligt skönt. Haft så tufft.
1,36. Från misströstan till total glädje. Mikko fixar biffen. Plötsligt vänder det. När det är som absolut tyngst för Team Rappala tar de 2 snabba fiskar, varav den ena är den absolut största i hela tävlingen. Nu har de känning på de andra lagen och tar de 2 godkända fiskar till idag så är de med och slåss om de riktigt höga poängen. Den här fisken har riktigt stor potential också och var en av våra Big Five. Om inte sista dagen är riktigt, riktigt grym. Men jag har en magkänsla av att våra ekolod som går sönder, våra spots som inte håller och sådär, att vi kommer se en till bra fisk idag redan i Team Rappala Storm. Det känns så. Nu är vi på det här stället där vi har sett Storm och Westin ligga ungefär hela dagen faktiskt. Men precis som vi gjorde igår så åker vi till stället och provar där Westin har varit, för det kan hända att de har glömt någonting. Och det hade de ju gjort igår, så vem vet hur det ser ut idag. Ska vi pröva ett powerblade, Robbo? Ja, jag tänkte jag skulle köra det efter det här kastet på. Jag tycker här nu när det har ju blivit väldigt mycket mer soligt och lite mer stabila förhållanden. Jag tror faktiskt att powerblade skulle kunna vara något snart. Yes. Jag tänkte på Blue Gillen, vad tror du? Jag tror den är fantastisk i det klara vattnet och lite solsken. Yes. Jag hade ju på Assassin tidigare här idag lite när det var mulet. Men nu i solskenet så tror jag definitivt på Blue Gill eller kanske en Nugget till och med. Nugget är ju riktigt trevlig också, men jag börjar med Blue Gill. Ja, gör det. Den brukar ju vara bra alltså. Abborre, bra Robbo. Det är bättre va? Nej. Helt okej. Flippa direkt. Bra Robbo. Det är inte säkert att den hjälper oss, men bra. Det är en bra fisk. En bra fisk. Berkeley Powerblade. Första fisken efter lunch här. Vi bestämde oss för att testa Powerblade. Solen kommer fram lite grann. Blue Gill är en färg som är perfekt vid det här tillfället. Och det visar den sig vara. Vi ska faktiskt göra så att jag ska ta och väga den här. Så ser vi. Den ligger nere vid ratten till höger sida. Ungefär idag. Den small på bra, eller hur? Ja då. Så den kämpar på. Nej, exakt ett halvkilo. Ja. Fantastisk fisk. Den hjälper oss inte mycket. Men den är fortfarande otroligt vacker. Har en liten skada på gällocket här. Det är jättefin ändå. Jag har käkat kräfta den här. Ser ni det? Det där var ett rejält hugg alltså. Jag fick nästan ont i handleden. Men alltså powerblade, av någon anledning så är det typ ett av de dragen som abborrar hugger hårdast på. Ja. De liksom, det verkar som att abborrarna simmar in i powerbladet typ. Eller något. Eller att de är så helt så här dedikerade att liksom, de ska bara ha det där powerbladet. Jag har varit med om flera gånger när jag fått abborrar på typ 1 hekto. Ja. Så känner jag det bara, och så hinner jag tänka så här, jag bara, kilos. Och sen så bara, efter 2 sekunder bara, vänta nu, vad är det här? Har jag ens fisk? Får upp en 50 grams abborre. Så jag vet inte riktigt vad det är. Powerblade är väldigt, väldigt speciellt. Ja, den triggar. Den triggar till stenhårda hugg. Ja, verkligen. Westin som ligger och jagar Team Abu saknar en fisk för fullt papper. Tyvärr verkar de inte riktigt få till det. Borrarna, de hugger inte och tiden börjar sätta press på grabbarna. Ja, det börjar bli lite stressigt här nu igen. Det började bra efter lunchuppehållet. Vi fick ett par fiskar till på listan, men sen har det varit dött igen ett tag. De vill inte hugga. Vi hittar ganska mycket fisk, men svåra att få fart på.
Jag håller på och åker runt och gör stickprover kan man säga och letar efter aktiva stim. Försöker hitta stim som mer eller mindre liksom reagerar på igen. Släppa ner dem i stimmerna och kolla på panoptixen och försöka se ifall de är aktiva eller ifall de är väldigt, som de här är, väldigt passiva. Så vi får leta vidare. Vi kommer prova många stim. Varsågod. Ja. Där har jag en. Jörgen, ta hoven. Yes, den är fin. Snyggt. Ja, det var sista godkända. Det blir 5 på pappret. Snyggt. Nice. Idag är det mycket konstiga saker som händer mig idag. Du får fisk. Det händer inte mig några konstiga grejer. Men jag har fisk, en bra fisk, Danne. De stod runt den där jävla stenen på botten här. Det där är en fin abborre. Ja, det är närborren som den står. Ja. Kan jag säga. Det såg ut att vara hårda knäckare. Jag tyckte det såg ut att vara guld i vattnet. Gäddvarning eller? Ja, det är en gädda. Typiskt. Skit. De ska inte tro att vi är ute ur leken. Oj, jag är lite trött. Vad var det du fick den på? Shad-tease, skitmört, 9 centimeter. $0,59. Nu är vi med i matchen. Det här är vår sista fisk. Nu har vi fyllt pappret. Nu ska det bara uppgraderas. Vi har över 2 timmar på oss. Nu har vi lite mer knäckkoden. Vad som gäller för den här sjön idag. Så förhoppningsvis ska vi kunna uppgradera de här rackarna till några finare. Fantastiskt vackra ränder. Många små rackare. Och så grova, de är som en grodyngel liksom. Där satt den sista och nu saknas bara 60 gram för Westin. Kan de lyckas knipa första platsen idag igen? Det är inte sant. Den var större. Fan också. Såg du eller? Ja. Helvete, det var en större fisk. Det är inte sant. Inte gäddan som kommer en gång till där. Det var inte en gädda kan jag säga. Nej. Fan också. Det är inte sant alltså. Det har varit 3 fiskar. När ena missade så tog den andra. Den kändes jättefin alltså. Den kändes ju jättefin alltså. Det blir ju vansinne alltså. Det blir ingen gädda där alltså. Fan också. Nu brände jag en fin fisk. Och ställa in sig bara lite grann. Jag skulle inte säga att jag är nervös. Jag skulle säga att det är frustrerande. Det är ju supersegt att fiska så här djupt. Och övertyga sig själv i varannat kast att vi faktiskt gör rätt. Facit i hand är det alltid lätt. Om man 7 rätt på Lotto varenda vecka. Man hade sålt sina Nokia-aktier i tid. Jag såg ju den fisken. Det är verkligen... Kan vända oss till topp och ha en bra fisk till Big Five. Då skulle vi kunna gå i... komma 1 eller 2 idag. Och ligga 1 eller 2 i Big Five. Då har vi alla chanser. Och just nu långt där inne så brottas man med känslan för att vi faller som en sten. Kommer 3 eller 4 istället. Måste ju bara.
en fisk och så vet jag, sen dansar vi här på golvet igen och drömmer om segern. En fisk till för storm och vi känner att det kommer 4. Frustrerat i söderbåten. Och hade de vetat om att de precis blivit omkörda av Westin hade de nog klagats än mer. Vi har hittat djupet. Det känns lite som att fiskarna vi har fått på 10-12 meter egentligen. Och när vi kommer ut över djupare vatten som 20 meter så får fiskar fortfarande kvar på 11-12 meter. Det är nästan så att de har fastnat på ett visst typ av djup. Så vi kan träffa botten där så de står tryckt på botten. Det är hopplösa fiskar på den pelagisk tror vi. Som om inte det vore nog räcker det för Rappala att ha 2 godkända fiskar för att förpassa Söders till en sista plats. Fisk på. Japp. Godkänt tror jag. Bra. Ja, det är han. Ja. Innan i sumpet så tar jag en till. Innan lunch. Han är längre i alla fall. Ja, det titta. Det är bra fisk den här. Innan i sumpen. Där vi ska ha. Stiger direkt. Kom igen. En eller 2 till snabba nu. Jävlar. Bomma en. Vilken har du? Hypnograbben eller? Hypnograbb, ja. Det är den vi ska ha. Det står fisk där nere fortfarande. Ja, kommer med fart efter. Nu borde jag klippa. Jag tror stimmen har börjat försvinna. Mindre. Likadan eller? Mycket mindre. Ja. Titta nu, då är hela skiten borta när det är sån här liten. Just nu har vi fortsatt att nött i samma område där vi fick den här riktigt stora abborren. Och efter det har vi faktiskt inte haft ett endaste hugg när vi står och kastar, men vi känner oss trygga med att här passerar det stor fisk. Och det är pannbensfiske som efter stor gädda. Men vi har inte fyllt pappret så vi tar alla chanser och även får mindre fisk. Och nu har vi fått in ett stim med mindre fisk så jag står och vertikalfiskar med en dropshot rigg och tog 2 snabba, en godkänd. Så vi ska väga den snart. Hoppas på att få en till godkänd här då. Men det avtog lite och stimmet har rört på sig, det är inte mycket kvar här. Nu är det riktigt krig här, så är det precis bakom ryggen på oss. De ser jättestressade ut, de fiskar fort. De lyckas inte hålla kylan och rör sig mycket. Och vi hörde någon nyss säga att bara en till. Så de är förmodligen samma sitt som vi. Att inte ha fyllt papper utan saknar en fisk. Ja. 0,40. Bra. Rappala, som verkligen fått upp ångan sista timman, befinner sig fortfarande på sista plats. Dock sanslöst tajt just nu. Nu kanske många av er som tittar på Perchfight tänker att varför har han en stor TV framme i båten? Och då tänker jag på ekolodet. Och det är nämligen så att varje fönster som jag har framme i mitt ekolod berättar en sak för mig. Till exempel det översta fönstret till vänster är min karta. Där jag kan se hur djupt det är, hur fort jag åker, vart jag är på väg. Sen så använder jag parallellt det som kallas sidoseende ekolod. Det här nedåtseende downscan ekolod och ett traditionellt 2D-ekolod. Och alla de här ekoloden ihop ger lite olika information. Så när jag ser allting på en gång, då får jag en jättebra bild av ifall det är abborre jag ser, om det är stimfiskar jag ser, hur nära botten de står,
hur långt ut åt sidorna de står. Och det är därför det är väldigt viktigt att ha en stor ekolodskärm. Eller kanske att man har 2 stycken skärmar bredvid varann. Det är för att man ska kunna se där tog jag. all den här informationen samtidigt. Bra Robbo. Och det är det som gör att man fångar de här. Eller hur Tobbe? Det är det. Jag tror om den här. Jag tror att det är en fantastisk fisk. Oh, nu är det ytjag här till och med. Där! Bra jobbat Tobbe! Bättre fisk. Helt okej. Snälla. Jag vet inte hur bra, men den är helt okej. Den här är fin. Yes! Yes! Ja! Shit vad bra! Vi måste väga den en gång. Give me 5 man. Du får fan känna. Usch vad bra du är. Jag kände direkt i hugget. Vänta, håll den. Släpp den bara. Så. Ja. Vad tror du? Det här kan vara 1300. Det här är 1250 alltså i alla fall. Jag tror det. 1230 gram ren kärl. Det här snackar vi abborre. Det här är fint. Åh. Dagens ledare, Team Abu, är sista lag ut med en kilosborre idag. Fantastiskt att alla lyckas med denna smått otroliga bedrift i ett helt okänt vatten. Den här fisken befäster deras ledning än mer. Nu gäller det för de övriga att kriga sista timman. Jag har sett 2 stycken abborrar, 2 typer av abborrar i den här sjön idag. De ena, väldigt röda fenor, äter kräftor, lever längs med stränderna. Väldigt stora fiskar förmodligen. Andra sorten, pelagiskt levande fiskar, äter, jag vet inte riktigt vad jag ser på lodet, om det är nors eller benlöja eller siklöja eller vad det kan vara. Någon mindre stimfisk, mycket grovare till färgen. De vi fick tidigare idag, de fina, det var ju de här frilevande abborrarna. Och nu när vi har gått in för uppgradering så kände jag att det var ju de vi var på spåren. Det är de som vi har lärt oss fiska lite här idag, så det är de vi har satsat på. Och nu har vi jagat runt här och liksom inte hittat så mycket betesfisk, inte hittat vart vi ska ligga. Kommer in här på en kant, börjar se lite fisk. Och ja, vi har letat oss metodiskt fram i sjön här under hela dagen. Det är det som vi pratade om i början på dagen. Vi lägger pusslet bit för bit, kast för kast. Till slut, om man liksom väljer, man lägger pusslet åt rätt håll hela tiden, då kommer en sån här big gun på slutet. Och 1,23, det är ju en riktig praktfisk. Jag är så glad som har fått den alltså. Okej Tobbe, vi har 50 minuter kvar. Ja, det är ju jättesvårt. Vi har ju betesfisk här. Vi har fått vår största abborre i hela Perchfight här. Vi har ju sett stora som jagar ytan. Jag vet inte, jag tror vi ska ligga kvar bara. Vi bara köttar de sista 50 minuterna. Bära eller brista? Bära eller brista. Vi har inte så mycket val. Hur det än går idag så har vi gjort ett fruktansvärt bra jobb. Jag håller med. Jag är så himla nöjd. Jag är tokigt nöjd. Målet sista timmen just nu det är att vi ska ha upp en fisk till. Vi saknar en fisk på pappret. Och vi har fisk i området. Vi har både stor fisk och mindre fisk. Men de har liksom avvaktat nu och inte går
lika snabbt i vattenlagen och sånt där. Men vi har sett några större individer som har gått på samma djup ungefär på 3,6 till 5 meter. Så därför kör nu en wobbler som heter Scatter Up Shad. Som jag får ner på cirka 3 meter i norsfärg. Så Mikko jiggar, jag crankar lite grann bara för att se om jag kan få någon av de här att ta. Sen får vi hålla tummarna att vi lyckas. Jag tror fan vi rör på oss lite, eller hur ser det ut på 360? 2D händer det inte. 360, vi har lite stim som kommer då och då neråt här nu. Så vi driftar om typ 10 minuter, då är vi nere på toppen. 10 minuter. Ja, men ska vi gå all in i det här området? Jag såg en mås som dök. Kan du dra upp med motorn, Henke? Nu är det måsdykaren här borta. Så in i helvete. Hoppas att våra fågel... Hoppas att våra fåglar kan rädda oss en gång till. Kolla. Nu kör vi bara här. De var överallt här. Åh fy fan, här är massa fisk nu. Oj, hur mycket fisk som helst, Henke. Oj, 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 de är överallt i vattnet. Nu är det jagande fisk här. Kom igen nu har vi chansen, Henke. Nu drar vi dem, Henke. Nu har vi sån jävla chans. Alltså, jävla hugg direkt. Hugg direkt. Jajamän, hugg direkt. Du ska se hur det ser ut på ekolodet. Det ser helt sjukt ut. Så att det är precis när vi kom fram förra gången, då var det exakt sådär också. Vi missade, tyckte att de bara var små. Det var likadant för Team AB, det var bara mikrosar i början. Vi var vid Stiden där, det var inte AB alltså. Vart då? Där, som åkte runt där och letade efter dem. Vilket hugg! Är det så? Ja. Man ska ju köra. Det ska vara en gädda. De är ju i så en jävla stöten nu alltså. Ja, där. Jätteliten? Ja, liten. Som är här i alla fall. Det var länge sedan. Ja, men alltså det är så mycket fisk här. Du fick en abborre. Ska inte jag stå med Oj, vad fint. Ska jag bara stå med jiggjäveln. Jag tror du ska köra den där. Tror du den här? Ja. Men du såg hur det gick sist. Ja, för i så fall har jag den här ute. Men vi har inte fått en abborre på... Har vi fått 2-3 abborrar idag. Eller idag 2-3 abborrar nu men... Sistone. Alltså, de är så jävla högt upp också. Mycket betesfiskar precis i frivattnet. Ska vi möjligtvis ta några kast och se om vi kan få någon av dem som står under och hugger? På djupet menar du? Ja. Ja, vi kan pröva. Stod ju fisk praktiskt taget överallt här. Vi har jättemycket abborre som jagar här nu, som är och slår de här löjstimmen eller norstimmen. Men vi lyckas inte komma i kontakt med borren överhuvudtaget. Vi har inte haft ett hugg nu på en bra stund. Så nu gäller det att rota lite i lådan här och
pröva om vi kan få en sista fisk. Vi tror att det är så här att det är en jäkla kamp här ute och alla har det tufft. Att just nu tror jag att Söder också saknar en fisk på pappret som vi gör. Men vi har tyngre fisk så om det är så leder vi över dem. Vi gör allt bara för att få en 4 hektar som är godkänd. Det är vårt mål nu. Jävlar! Där var det en chans. Men det är så här det har varit nu i 2,5 timmes tid. De är där bara och rycker. De bakom där dyker ner. De dyker ner där. Kolla, nu är de överallt där inne. Det är klart de kan precis lika gärna vara i närheten av oss. Ja. Nej, vi måste åka dit för där var det så jävla mycket mer fisk, Henke, alltså. Fy fan, vi jagar abborrar! In i det sista, kom igen nu. Alltså på riktigt. Helt galet. På riktigt, vad är det här? Det är helt galet. Det var en crank eller? En wobbler och veva där bland det där skiten. Han fick ju en på en sån där. Jag spyr snart alltså. Va? Men det är fullkomligt bara kokar av dem överallt här. Oh. Nej, men det är inte sant. Nej, 3 hugg det här kastet. Jag missade. Det är fel size på dem. Nu är det fan en panik. Ja, nu kör vi. Ja, vi bränner upp till vårt bästa hak. Och chansar på det. Och så får det bli där nu. Vi kommer hinna med typ 10 kast. Det känns ändå så att avsluta det här. Det blir på något sätt sluta cirkeln. Det börjar kännas svårt. När man inte krokar någonting vettigt på 2,5 timmar. Att de här sista 8 minuterna ska... Nu är det panik där ute. Vet du. Rör de sig igen? Japp. Det skulle vara så jäkla coolt om vi fick en fisk nu så visade sig att den liksom tog oss förbi. Alldeles i slutminuten. Förstå för programmet. Fuck. Ja, på. Ska veva ut min sen. Ja, jag vet inte. Jag tror han är godkänd i alla fall. De har varit där på jigg. No. Nej. Ja, fortsätt fiska du fiskar eller? Fan också. Nej, aldrig i livet. Han blir så lycklig där. Jag fick huvudvärk av den där. Ja, jag säger helt seriöst. Jag fick jätteont i huvudet nu för jag var på väg att skrika alltså. Jag började, mina hormoner och mormoner och de började ladda där. Liksom fattar du vilken grej? Jag sa det precis så. Minuterna kvar. Och så ser jag Mattias spö buga där. Mikko Seppinen, mannen som alltid kan sammanfatta en dag i 2 meningar. Rapala har kämpat med näbbar och klor, men idag räckte det inte hela vägen. Det är dags för rapport. På en välförtjänt första plats med 4420 gram hittar vi ABU Garcia som åker vidare mot östkusten med 4 färska poäng. Fantastisk insats på ett helt okänt vatten har då ändå lyckats leverera stora fiskar. På en andra plats, Westin Fishing som skrapat ihop 3560 gram. Ett resultat som inte heller skämmer ut sig med dagens förutsättningar. På tredje respektive fjärde plats finner vi Söder Sportfiske samt Rapala. Trots att de sistnämnda tog dagens största fisk räckte det inte då det fanns en ledig plats kvar på pappret. Ja! Ja! Shit vad bra vi är! Hoppa i sjön med det! Hoppa i sjön! Kross. Oj. 910, 1230, 730, 630, 920. 920. Det är imponerande av ja, sjukt snyggt jobbat. Berkeley Minnow och Berkeley Pulse Shad. Va? De har krossat, kolla. Yes! Ja men det var grymt jobbat utav Robbo och Tobbe alltså. Shit. Ja, det de levde upp till förväntningarna kan man säga. Vi tippade ju dem som favoriter i morse. De var stora favoriter i mina ögon. Hur fan kunde vi komma 2? Ja! Hur svårt kan det vara att få den där 5:e sista fisken? Ja, jag mår dåligt nu faktiskt. Sist 2 dagar.
Alltså för att aldrig ha varit på en sjö. Men alltså grejen var den att vi hade en så jäkla bra plan. Ja. För vi hade ingen plan. Nej. Utan vi sa, vi lägger första pusselbiten och därifrån lägger vi nästa. Och det är precis det vi har gjort. Offense. Defense. Och i den totala poängställningen är det ett tight race mellan de två topplagen på 7 lika poäng medan Rappala och Söder Sportfiske bara måste leverera på finaldagen. Sett till Big Five-listan är det en otroligt tight uppställning. Samtliga lag befinner sig inom 230 gram från varandra. Och dessa poäng kan i dagsläget vända upp och ner på precis hela tabellen. Ja men det vad i helvete? Nu kör vi härifrån. Missa inte nästa episod av Perch Fight. Ja. Fina på det. Ja, jag ser. Oj. Bam! Bra Henke. Där. Ja, bättre på det. Ingen bra känsla. Du vet väl om att all utrustning som används i Perch Fight går att köpa på www.sportfiskeprylar.se. Om du gillar Perch Fight, lämna gärna en tumme upp och glöm för guds skull inte att prenumerera på kanalen.